kikare. Snyggt träff. Jävlar. Det där var riktigt fint. Den är död. Fan vad snyggt. Från Alfa Tango till samtliga Alfa. Fortsätt säkra mål. Det var ju grymt. Jag tog med såhär träd runt om också. Vad fan var det? Från Persson, för känner de förstår en lag fi 170 grader från oss nu. Ser ni honom? Kom. Honom, nej vänta nu. Telefonstolparna. Från Alfa Tango till samtliga Alfa SU25. Den här snubben, det går vilt till. Stanna här vid skogsbrungen. Halt. Got one. Ligger några höger den vägen. Magasin. Ole ber sig fram mot Linus uppe för att reviva. Alfa Tango, Alfa Tango. Alfa Tango kom. Från Mike Lima här, behöver ni flygunderstöd? Frågas kom. Ja, vad fan! Släng hit en kobra så får vi se om vi kan göra något roligt åt det. Jag är död. Ja, det är väldigt uppfattat. Vi lyfter nu. Klart slut! Ja, du säger det eller då? Från stan och höger om vägen, tror jag. Jag kryter fram och försöker ge det right, tänkte jag. Ja, det är höger. Mitt framför lastbilen. Alfa Tango. Var vill du ha kobran? Frågas kom. Alfa Tango är utslagen för närvarande och kan inte ge en exakt positionsangivelse. Flyg till Staroje, följ stora vägen norrut så kommer du se var lastbilarna är. Det är där vi behöver eldunderstöd. Lära smoke. Schysst lägger för triple revive i alla fall. Alfa, nej. Vi har det på sjukvården även nere. Inte några som kan uppförkant. Alfa Tango från Golf Alfa. Finsiktad 320. Avstånd 200 meter. Uppfattat. Från Mike Lima till alla enheter, någon som vet vilken form av fi vi kommer att stötta på. Kom. Okej, det är uppfattat.
Alfa Tango tackar ödmjukast. Alfa Tango från Golf Alfa, en skytt nedkämpad, korsningen höger sida, slutkom. Alfa Tango, det är uppfattat. Främma i klimat till alla enheter, vill ni släng... Ola har endast två revives kvar efter detta. Så, nu var den position rökt. Stopp. Med röd och gul. Femma klima, det är uppfattat. Bara för att visa att vi är svenska så kastar han blå i den gula. Från Alfa Tango till samtliga Alfa, är det någon som har fler observationer på fientliga enheter för oss kom? Femma i klima till alla enheter. Finns det någon som är inne i staden för oss kom? Från Alfa Tango, svar nej. Vilken är mobil? Ryssbilen som ska närmast. Från Alfa Tango till Mike Lima, om ni skulle vilja ta... kolla runt lite grann här så vore vi ytterst tacksamma. Vi är blåa rök. Ja, jag sitter i. Är det uppsiktning som gäller? Missfire. En helikopter så tar jag en Maverick. Ja, det var den stan. Nej, det är vackert. Vackert! Mike Lima, har ni faktiska mål eller slösar ni bara på skattebetalarnas pengar, frågas kom. Fem Mike Lima, där stod en skylt. Sådär, det var ännu vackrare. Kobran. Det såg en skylka. Tycker om den sändningen? Sådär.